coming to theaters. One young girl from a family struggling to make ends meet. Vi har inte pengar för att köpa byxor för dig, fattar du inte? We'll leave home to embark on the greatest journey of her life. Vi har inte råd med ett större hus, Carolina. Of a siren song. Oh, Caroline, you keep calling me home. Caroline, traveling to the farthest corners of the world. Jag ska flytta till Belgien, men det finns ingen IKEA där. Overcoming any obstacle. Din pappa och jag ska gifta oss, Carolina. To find